till det. Hej och hjärtligt välkomna till Vargtimmen, den här skräckpodden ni vet. Med mig Thomas. Och mig Lars. Trots att det är lite vintersättning här nu när vi spelar in så ska vi prata om turister i skräckfiktionen idag. Och det blir i första hand turister i varmare klimat. Vi kan väl börja med att nysta lite i varför det här liksom turismtemat ändå är så, fungerar så pass bra i skräckfiktionen. Jag tror att en orsak till att vi kan se det i många olika berättelser det är att resande och turism, det bygger liksom lite grann på att man går utanför sin bekvämlighetszon och utmanar sig själv. Mm. Alltså hoppas man på att allting ska gå väl och att man ska komma hem exakt likadan som om man reste iväg. Men man hoppas också på att någonting lite grann testar ens gränser. Mm. Alltså på något sätt, annars är det ingen mening med att åka iväg. Så redan där finns en utgångspunkt för att ja, men det här som man räknar med ska hända. Om vi vrider upp det till 11 då, vad blir det av det här turistparadiset då? Ja, precis. Och jag tänkte också på det här givna svaret då som går att koppla upp lite med det du säger också. Att som med så mycket annan skräckfiktion så får man möjlighet att skildra en resa in i det okända på något sätt. Mm. Du åker från det bekväma, trygga och vet inte var du ska hamna, precis som du säger. Vi har ju nämnt detta i typ rymden-avsnittet och grottor och gruvor och sådär. Mm. Alltså det kanske går utanför skräckfiktionen också. Alltså det är ett ganska fungerande tema i all fiktion kanske. Ja, mycket skräckberättelser bygger på någon typ av exotism också. Och det är ju det man som turist söker på turistmålet. Fast om man inte åker till greve Draculas borg i Rumänien så finns det någonting liknande i all turism. Det är speciellt en utsatthet också. Om man tänker att skräckfilm då kanske framförallt riktar sig till ungdomar eller du vet, slasher. Hela den här kulturen kring skräckfiktion till kids i tonåren. Mm. Det är också någon som reser nu. Så det finns en utsatthet i att vara långt hemifrån och liksom inte ha föräldrarnas översyn och sådär. Just det, slasherns initiationsrit. Alltså att titta på någonting ruggigt med sina tonårskompisar som någon sorts test för att se hur mycket man pallar. Det kanske man gör när man är 14. När man är 21 så åker man till Goa istället. Och så är det exakt samma grej. Eller det är verkligen inte exakt samma. Men det är lite liknande mekanismer. Annat beteende. Ja, men de som utsätts för fasan i filmerna är de som tittar också på något sätt. Alltså, det går ju ändå att känna igen sig. Att bara känna sig utsatt långt hemifrån. Det är lättare att vara utsatt. Vi är lite olika som turister, du och jag. Kan vi tillägga då bara för att våra olika ingångar. Hur skulle du beskriva dig själv som turist? För det första är ganska usel, för jag har liksom förstått det nu på senare tid att det är någonting man faktiskt blir bra på. Man får öva på det. Det har jag inte gjort. Men sen så ser jag på mig själv som att jag tycker om att vara på andra ställen. Jag gillar inte att resa dit. I motsats till dig som till exempel har rest själv i Sydostasien. Och ja, just det. Jo, men jag har gjort några stycken sådana där. Och det var egentligen mitt ex Sara som fick in mig på det här att någon typ av independent resande. Nu är det ju inte det. När man väl kommer dit så fattar man att ja, men det här är bara en det här som vilken jävla chart som helst, bara är att det är mycket farligare. Alltså det är egentligen lika tätelagt i liksom Kambodjas djungel som i vilken strand i Spanien som helst. Men jag skulle nog säga så här också att ju mer man reser desto mindre märkvärd blir ju tyvärr upplevelsen. Det är lite grann som att ser man motorsågsmassaken och sen inte ser någon mer skräckfilm, då kommer den sticka ut som en väldigt speciell upplevelse. Om man följer upp den med att se allt annat liknande, då blir man ju till slut helt jaded. Och lite så fungerar resandet också. Det är alltså, min första Sydostasienresa 2004, den sticker fortfarande ut som min mest färgstarka och dramatiska resupplevelse. För att nog säga. Innan vi börjar snacka liksom verk och jämföra olika trender och samband vi kan se här, så skulle vi kunna ta upp ett litet sidospår här, nämligen det som kallas för dark tourism. Som jag för 2 veckor sedan inte visste existerade. Eller jag visste att saken existerade. Jag visste att det hade ett begrepp. Dark tourism, kan du förklara det? Det är egentligen det här att man har satt ord på, liksom begrepp på den här turismen som är till liksom negativa platser. Där, ja,
Auschwitz skulle kunna vara ett exempel. Mm. Dödens fält i Kambodja. Mm. Alltså man reser. Det här är... Fast de är väl lite så här mer socialt medvetna. Ska inte Dark Tourism vara ännu sunkigare egentligen? Ja, men för det grejen är att det här är ett begrepp som inte är riktigt etablerat. Om jag rätt, för att liksom, som begrepp för själva turismen så här, som allmänt, så finns det ju att man har börjat ta sig till ställen som är liksom negativt laddade i större utsträckning än att man vill ha en paradisstrand. Så att säga. Mm. Du är inte per definitionen dark tourist för att åka till ett sånt resmål, så därför är det lite omtvistat. Alltså det är en slags thrill man vill ha nu när jorden krymper och sådär, så finns det även det liksom någonting i det makabra. Mm. Jag har till exempel varit i Paris katakomber. Mm. Där känner inte jag någonting för de människorna som låg begravda där. Om du förstår vad jag menar? Nej, det känns väldigt dåligt. Ja, typ Auschwitz och sådär kanske är mer... Alltså det är ju, finns någon politisk anledning att åka dit eller sådär. Man kan lära sig någonting viktigt som inte hände för så länge sedan och så vidare. Mm, men om jag skulle titta på mig själv och varför jag var nere i katakomberna, det är ju i princip oavkortat makabra anledningar egentligen. Mm. Så i det tillfället var nog en dark tourist, trots allt. Mm. Vi skulle kunna ta och bara skjuta ut några så här, tips på mörka resmål, ifall man känner för det. Vad tror du om det? Ja, men absolut. Kanske kombinera med något så här, titt- eller lästips på vägen, eller som förberedelse hemma. Det tycker jag vi gör. Mm. Vi kan börja med Poenari Castle i Rumänien, vilket ska vara den riktiga Vlad Tepes slott. Och jag tror inte ens när jag ser det, utan jag behöver mer källor på det här. Men ja, det är ett resmål för den som är torsk på vampyrmyten sådär, på riktigt. Kolla då på Nosferatu från 79, innan man åker dit, antar jag. Den har ju det här lite alpromantiska som gör en sugen på den delen av världen. Mm. Ett annat sådär legenddrivet resmål kan vi kalla det här Loch Ness då, i Skottland. Där det sägs att det ska, alltså det är en stor sjö egentligen som är väldigt djup, där det sägs att det ska finnas ett sjöodjur. Alla ni känner till detta såklart. Mm. Och på Judas Priest album Angel of Retribution från 2005 så finns det en väldigt bra låt som heter Loch Ness, som skrevs till minnet av när Judas Priest turnerade i Nordengland och Skottland någon gång i mitten av 70-talet och stannade till vid den här sjön och fick någon episk vibb som sen ekar genom decennierna. Fin låt. Så den på repeat på flyget upp till Loch Ness. Det blir det ju. Du har inte varit nära någon här? Nej. Nej, inte jag heller. Vi var ju faktiskt på Storsjöyran en sommar. Mm. Mm, och då satt jag där och försökte lite grann känna in vibben. Mm. Det var ju någonting där. Du tänker på Storsjöyran? Ja, exakt. Någon, det är antagligen ännu mindre sann än press om det är möjligt. Procentuell sanning, så här. Nej, men det är ju suggestiva miljöer. Det är väl det kommer an på, antar jag. Ja, precis. Alltså, när man är där så är det lätt att börja fantisera. Men det här Bokor i Kambodja, där har du väl varit, va? Där har jag varit. Och det är väl ett av mina starkaste minnen från de här Sydostasien-resorna. Alltså Kambodja, som åker till ett land, då rekommenderar jag Kambodja i Sydostasien. För där finns dels de här medeltida tempelruinerna, Angkor Wat, som är det coolaste jag någonsin har sett maka till. Inte så kusligt, men väldigt tufft. Sen finns ju även det här gamla franska kasinot uppe i en nationalpark som figurerar till exempel i filmen City of Ghosts från 2002. Mm. Och även i den koreanska krigsskräckfilmen R-Type. Mm. Men det är alltså ett övergivet franskt kasino från 1800-talet mitt i djungeln som användes av Khmer Rouge-rebeller på 70-talet som någon sorts väldigt otillgänglig... fortmiljö. Ja, det finns ganska mycket. Så det är kulhål i väggarna och man kan bara föreställa sig alla dekadenta obehagligheter som har försiggått där de senaste 150 åren. Ja, det är ganska skarpa svängningar också. Ja, det är dark tourism. Ja. Ett annat obehagligt ställe kan man väl tänka sig att den här Aokigahara Forest i Japan är. Det är kanske inte alla som vet att den heter så, men många har säkert hört talas om den här självmordsskogen. Mm. Där folk går in och tar livet av sig. Och det finns väl en massa myter kring det här då, att man går in och inte hittar ut och sånt där, att det är för trollar. Folk åker dit och tar livet av sig. Alltså, jag vet inte vad som kom först om myten eller självmorden på något sätt. Mm. Men det finns en rätt obehaglig Vice-dokumentär på YouTube som heter Suicide Forest in Japan. Vill man ha lite mer fiktion än den där Vice-dokumentären så
jag kanske inte kan rekommendera den, men det finns en film som verkar ganska dålig, som heter The Forest 2016. Se den på egen risk för att eventuellt slösa bort 90 minuter av ditt liv. Ja. Den handlar i alla fall om den här skogen då. Paris katakomber nämnde vi, det har vi båda varit. Och det är ju en ganska folkpackad upplevelse. Ja. För man anar att det finns någonting där för den som har turen att vara ensam. Som är lite starkare kanske. Men ja, var det mycket folk när du var nere där? Jag vill minnas det, ja. Ja, jag var där i september 2005. Mm. Och där, det var inte mycket folk. Så kom jag ihåg att de varnade så här att... jag tänkte att det var en skylt för amerikanerna. Typ så att de skulle slippa bli stämda. Mm. Men det var så här varning om det är lite klaustrofobisk. Eller så här, gå ner på ingen risk. Och jag tycker inte det var så farligt där nere. Nej. Men jag vet inte om du minns den här spiraltrappan upp. När man fattar hur långt ner man är. Ja, så man såg så en halv meter framför sig, en halv meter bakom sig. Så bara så här snäv spiraltrappa upp i bara betong. Så man såg liksom inget annat. Nej, men man hade gått där ett tag och jag insåg att nu vill jag verkligen ut därifrån. Ja. Och man insåg att jag kan liksom inte vända nu, det går inte. Mm. Det tycker jag var det absolut vidrigaste av allt. För man åkte hiss ner nämligen. Ja. Och sen fick man gå upp. Och då kom jag ihåg det, bara fan, vi är under tunnelbanesystemet och sådär. Mm. Ja, man, det var kyrkogårdarna blev överfulla av någon pest eller sån här skit, så det liksom benpiporna stack upp där i kyrkogårdarna och liksom det blev smittospridningar och sådär. Så man flyttade alla skelett ner till de här gamla romerska katakomberna helt enkelt och staplade dem. Och man har byggt upp altare och alltså det är väldigt makabert i vissa rum där. Liknar lite grann här Kutnaora kyrkan i Tjeckien för den som har sett bilder därifrån. Också en hel katedral mer eller mindre utsmyckad enbart med människor, ben och skallar. Mm. Tydligen så finns det ju en massa inofficiella passager med de här katakomberna i Paris. Så den som verkligen är den som är lite för så här, urban exploration på en lite uppskruvad nivå kan ju ta kontakt med den underground verksamheten då i bokstavlig betydelse. Och ska man göra det, då ska man ju titta på As Above, So Below. Ja. Från 2014. För den handlar väl i princip om det. När katakomberna ska utforskas i sin helhet. Ja, just det. För det vi får se, turisterna, vi blir liksom guidade genom en ganska liten del av detta. Ja. Stora, liksom stora system. Finns även en roman här av Jeremy Bates, The Catacombs, från 2015. Vill man stå i en väldigt lång webbkö så kan man ställa sig längst bak i kön till skräckhuset Macamay Manor. Eller vad tror du? Macamay? Nej, det låter skitbra. Macamay, ja. Förhoppningsvis behöver vi aldrig prata med någon människa om det här. Nej. De hävdar själva att det är 27 000 som står i kö. Det undrar jag. Någon sorts uppskruvat till 11 verksamhet av spökhotellet Gasten. Ja. Fast i San Diego i Kalifornien. Vi har sett ett Kobra-avsnitt om den här verksamheten. Och jag har ju en dålig vibb i kroppen som liksom ekar fortfarande efter det där. Mm. Vad var det egentligen? Nej, men det är någon gubbe som har helt enkelt skapat det här skräckhuset. Man får en tour då på max 8 timmar. Men det är ingen som har klarat av detta. Och sen så ska de bara bryta ner dig på bästa sätt. Det blir liksom hyfsat handgripligen. De kan klippa håret på det så här lite motvilligt. Så det är mycket. Det är väl insekter och fake blod och gap och skrik och lite tvångströjor och ett enda elände. Så det är liksom ingen som pallar att vara inne speciellt länge. Det är någon typ av organiserat övergrepp. Ja. Och ibland kan man få en känsla, alltså av vissa filmer så kan man få en känsla av att människorna bakom den här produktionen, de stänger inte av kameran och sen är de trevliga. Nej. Utan den här filmen är som den är för att personer som har gjort filmen är sjuka i huvudet. Mm. Typ kan du Holocaust. Mm. Jag tror inte att de människorna som var inne i den är trevliga människor. Nej. Jag får samma vibbar här. Och jag har stött på lite rykten om att det här är kopplat till någon form av bettingverksamhet i Las Vegas. Okay. Att man kan liksom få någon profil på de här människorna som ska gå in och så kan man liksom spela på deras uthållighet och såna grejer. Mm. Men vad är psykologin bakom detta, undrar jag då? Jag har diskuterat detta på jobbet hela veckan här. Alltså, referera gärna. Nej, men jag försvarar det här. Jaha. För att jag måste ta den ställningen, för det är inget annat som... Men jag tänker att detta är en förlängning av bungee jump eller någonting. Mm. Precis som du sa, det är kontrollerat. Du vet att du kommer klara dig liksom. Mm. En skräckfilm är samma sak. Alltså, du spelar ju på en rädsla för ditt liv på något sätt. Jaha. Fast i väldigt låg utsträckning. Här höjer du den lite bara. Du vill ha mer.
Men det var någon på jobbet som gällde, varför skulle du komma få psykiska problem typ? Och... Det är inte omöjligt. Nej. Jag hörde faktiskt igår, jag var och åt företagsmiddag med min syster och bror. Och då berättade min brorsa att av något så oskyldigt som mindfulnessövningar så kan man liksom väcka paranoior och fobier och så här. Som har varit vilande i kroppen tidigare. Men med vissa, vad man säger, mentala manipulationer. Så kan man sätta igång saker som egentligen skulle ha fått vara i fred. Vi kan tänka mig att det här funkar likadant för vissa människor. Ja, exakt. Vissa får säkert en knäpp. Mm. Om man blir intresserad av detta så tror jag man kan söka rätt på folk som har varit där inne. Och... Det ligger i sakens natur att det är utomordentligt googlingsbart. Mm. Ja, precis. Och om du som lyssnar har varit där så får ni höra av er så fort som möjligt. Mm. Ska vi hjälpa till så gott vi kan. Om det nu inte är under någon typ av tystnadsplikt efter den upplevelsen. Och vi kan ju för enkelhetens skull då i det här avsnittet definiera turister som personer som för nöjes skull reser till annan plats för att se något annat. Och det här är ett hyfsat nytt fenomen, i alla fall i bredare lager av befolkningen. Det här är någonting som inte alla har kunnat göra alltid, såklart. Nej. Men man kan se liknande verksamhet alltså under 1700-1800-talet att unga män till exempel för att se sig om i världen gick på sjön liksom. Precis. Ja. Jag tänker att den här turismen som vi ser den idag är ganska modern, eller just för att den är så tillgänglig i världen på något sätt med flyg och sånt där och det är billigare. Förr i tiden så föreställde jag mig att man kunde resa men du fick nog göra lite nytta också. Mm. Och jag tänker innan 1700-talet och så där, då tänker jag på pilgrimer och sådär. Mm, det var väl ett sätt att resa liksom, jag ska gå till Rom nu. Vi hörs om ett par år. Mm. Det var någon form av semesterresa tänker jag, fast i liksom i Guds namn på något sätt. Ja, man hann med lite av varje på sådana grejer också. Mm. Ja, precis. Ja, men tänker det. Ja. Men särskilt under 1800-talet så börjar man se alltså, någon typ av reseskildringar som man kan koppla till moderna tiders berättelser om turister, till exempel inom skräckfiktionen. Så det finns likheter. Exempelvis en sån här klassiker som Joseph Conrads Heart of Darkness från 1899 som har typ filmatiserats som Apocalypse Now. Som jag håller som... Om jag är tvungen att säga världens bästa film så säger jag den. Mm, godkänt. Ja. Det är ju inte en roman som handlar om turister i första hand. Men den har stora likheter med moderna skräckberättelser om turister. I det att en person ges ut i vida världen. Kommer till en tidigare okänd, högst exotisk plats. Och bli där varse om att ja, men världen hänger ihop på något annat sätt än vad jag hade tänkt mig. Och det här, den här paradisiska miljön jag förväntade mig att finna, det var egentligen bara skit med den. Mm. Det här är ju bara mörkt och obehagligt. Jag vill härifrån genast. Precis, och det är ju det de här typ Heart of Darkness då ger ju också en bild, tänker jag, som hänger med. Den präglar ju liksom våran syn på paradiset, måste man säga. Mm. Det vackra, vilda på något sätt. Mm. Det hänger också med. Och även det här att resan in i en okänd och kanske mörk miljö, det är också resan in i en okänd och mörk del av ens egen person. Mm. Så att det finns ett samspel där mellan den yttre och den inre upplevelsen. Och att när man åker till nya platser och utmanar sig själv så kan man hitta sidor hos en själv som man inte visste man hade. Och det är lite grann det som turism och framförallt mörk turism handlar om. Mm, absolut. Lord of the Flies, eller Flugans Herre, är väl också en sån här liknande sån berättelse som skildrar, vad ska man säga? Ja, det kan ju inte sägas att det är paradiset riktigt, men det är som en stilla havsö. Ja, och där den här exotiska miljön börjar ta över de som kommer dit. Mm. Och man kommer dit som en vanlig civiliserad människa, men man lämnar den här platsen som någonting annat kanske. Mm. Den har vi pratat om tidigare. Jag vill minnas att det var i barnavsnittet. Ja, det låter väl rimligt. Mm. Här är det barn som blir strandsatta på en öde. En Robinsonad helt enkelt. Ja, just det. Och så ska de styra upp det här samhället. Och det här är väl lite ett svar på en tidigare roman som heter Korallön. Just det, av Ballantyne från 1858. Handlar också om unga pojkar som kommer till en främmande tropisk ö. Lite grann av misstag. Det är någon typ av olycka, minns inte exakt. Och där stöter de på någonting i den här vilda miljön som
ja, är djupt obehaglig för dem. Mm. Mm. Men om jag förstått det rätt, jag har inte läst den, jag har läst om den, men då är det så att kristendomens värderingar gör att det ordnar sig, de här pojkarna tillrätta sig i ledet. Och det är det liksom Lord of the Flies då ironiserar lite grann. Och vill visa, så här skulle det nog gå till egentligen. Lite tuffare tag och lite mörkare. Det stämmer mycket bra. Alltså de här gossarna i Korallön, de är ju goda kolonialherrar. De stöter på pirater och kannibaler och allt möjligt. Men med den goda moralens och Guds hjälp så löser sig allting. Inga problem överhuvudtaget. Jag vill minnas att de här gossarna i Korallön, de heter Rav och Jack. Och, så, och det är ju samma namn som i Lord of the Flies då. Där det är ett mycket mörkare scenario som utvecklar sig där. Den här vildmarken har lite väl stark lockelse på vissa av gossarna som går in för att ge efter för det här osiviliserade livet som vildmarken erbjuder. Mm. Och om man trycker ihop Korallön, Heart of Darkness och Lord of the Flies och skickar in den i det här paketet i vår egen tid och gör liksom någon sorts uppdaterad berättelse på samma tema, då får man eventuellt Alex Garlands Beach från 1996. En av mina 35 favoritromaner. Okej. Okay. Ja, den är svinbra. Ja. Kanske inte lika perfekt nu som när jag var 23. Men en otroligt bra och spännande roman som handlar om backpacking. Film år 2000 med Leonardo DiCaprio i rollen. Som jag har sett i vanlig. Ja. Ja. Vad säger du om filmen? Det här handlar ju om en härdad turist som har varit med om mycket men vill ha det där lilla extra. Mm. Det är också mycket anspelningar på det i början när de erbjuder han att dricka ormblod. Och, eller så här, de som bor där vet hur man triggar en liksom västerländsk turist. Mm. Jag tänker att det finns något där. Mm. Eller alltså, det blir ironiserat nästan. Liksom. Mm. Men han söker vidare. Och förnys om den här, om en perfekt strand. Mm. Som är väldigt svår att ta sig till och sådär. Där har vi plotten och den här huvudpersonen Richard, han är en ung resenär i nedre 20-åren som liksom plågas av backpackandets paradox, nämligen att man hela tiden söker det mest genuina och det minst turistiga man kan komma åt. Mm. Det är det som allt snack på de här usla strandbarna handlar om. Och då så får de en ny som den här paradisön där några riktiga resenärer, alltså hardcore backpackers, har liksom lyckats med det här att hitta det som är perfekt och lyckats liksom bibehålla det så det inte exploateras för fel personer eller fel publik, utan de håller det fräscht. Inte minst genom att det är väldigt otillgängligt. Ja. Du kan liksom inte bara ta det dit och du kanske inte ens får reda på att det finns. Och sådär. Det är liksom en välbevarad hemlighet också på något sätt. Och när Richard då lyckas ta sig dit så visar det sig ungefär som i Heart of Darkness eller som i Lord of the Flies att den här paradistillvaron, den döljer någonting annat också. Mm. Den har ju en baksida. Och att leva i någon sorts kommunistisk symbios där på strandkanten, det kanske inte tar fram det bästa åt folk. Och lite grann där börjar då ja, det som man med lite god vilja kan kalla för en skräckberättelse. Fast den här kanske mer en någon sorts social thriller. Människan sökande ut i det vilda på något sätt och det okända och att det kan drabba på ett negativt sätt mer än man har tänkt sig. Det finns något gemensamt tema här sen. Mm. Och också syftet med att resa, att uppleva det. Alltså jag tänker att det går tillbaka på McCamey Manor också. Att man vill ha en negativ rush också på något sätt. Och sådär. Framförallt behöver vi civilisation, regler, normer, vår familj, våra vänner, vanor. Allt som håller oss i schack. Mm. Det behöver människor. Säger de här filmerna. Ja, exakt. Ja, men tar man bort det, ja, men då hittar man någonting annat och blir någon annan som man kanske inte riktigt står ut med längre. Nej, men det är det jag tänkte på med den negativa. För man reser också för något slags, just för att komma ifrån de här grejerna, tänker jag. Man reser för att liksom ayanappa eller alltså, det finns ju resmål där man letar partner och dricker så mycket som möjligt. Alltså det är någon slags dekadent levande man är ute efter för att nu vill jag ha. Det jag menar negativ. Alltså det är inte en negativ upplevelse kanske, men det är någon slags primitiva impulser som man tänker att man ska hitta på primitiva platser på något sätt. Ja. Det blir ett riskbeteende att helt lyfta bort
alla plikter i ens liv. Mm. Ja, men nu reser jag hit i 3 månader och jag ser bara roligt. Så här, ja, men det är det jag tänker, att det finns som en gemensam nämnare också för många av de här grejerna. Mm. Alltså det här lite förnuftiga, att det är farligt att släppa fram sig själv på något sätt. Mm. Ja, man kan nog göra ganska intressanta djupgående analyser av de här olika böckerna vi har pratat om då. Till exempel Heart of Darkness, som säkert är någon slags kommentar på kolonialismen och sådär. Mm. Men vi kan väl nöja oss med den nivån vi har lagt här. För att även etablera en teoretisk ram för vad vi pratar om idag, så tänkte vi presentera begreppet Tropical Gothic, som Enrique Ayuria Ibarra skriver om i artikeln Gothic Reconstructions i antologin Tropical Gothic in Literature and Culture, The Americas, som är någon sorts artikelsamling på det här ämnet. Liksom skräckberättelser i en solig tropisk miljö. Mm. Vad är det för någonting? Ja, men det skriver de här män och kvinnor om i den här antologin. Mycket intressant och givande läsning. Ja, mycket bra. Det, ja. Vad är, skulle du som litteraturprofessor här nu hävda att det är liksom ett etablerat begrepp, eller skapar de det här lite grann? Alltså, det finns alla möjliga bihang till gotikbegreppet. Mm. Jag har till exempel hört Sunny Gothic om Buffy-tv-serien. Alltså gotik i en solig ungdomsmiljö. Ja, just det. Kalifornien gotik. Tropical Gothic låter väl helt rimligt. Det finns alla möjliga varianter. Mm. Jag fattar vad de menar. Ja, precis. Du fattar vad de menar. Ja, ungefär. Mm. Då har vi det där. Ja, precis. Jo, så det känns ju enkelt så. Jag tänkte bara att det var... Ja, det kanske säger sig själv. Man liksom, gotik är vissa motiv som är ganska vedertagna. Och sen så kan du... För du har pratat om feminist gothic och såna grejer. Ja, har vi nämnt också tidigare. Mm. Men vi kan väl bara klargöra lite grann då tydligt. För det känns som att det här passar ju fruktansvärt bra in på det här temat för dagen. Ja, och tropical gothic i Ibarras mening, det handlar dels om isolation. Alltså att huvudpersonerna befinner sig på en plats där de på något vis är avskärmade från sin vanliga vardag och sina vanliga normer. Och då skulle man kunna tänka sig att det är liksom tropikerna här då naturligtvis. Ja. I motsats till kanske den nordeuropeiska landsbygden eller vad det är i. Ja. Lite mer traditionellt sett gotiken. Mm. Sen finns också det här motivet av att en primitiv miljö tar fram primitiva impulser. Mm. Alltså, ja, man skulle kunna koppla tillbaka på isolationen också kanske, helt enkelt. Att du är isolerad, du är utsatt. Liksom, här finns det mörka krafter. Precis, och det går tillbaka till exempel Heart of Darkness. Att, ja, men om du åker in i Afrikas djupaste djungler, då kommer det hända någonting med dig själv. Mm. Mm. Du kommer inte därifrån obefläckad. I de här berättelserna så finns också den andra. Alltså den här folkgruppen eller den här personen, den här gestalten som är olik dig själv och som associeras med platsen där berättelsen tilldrar sig. Man kan jämföra till exempel från brittisk horisont, det katolska Europas greve Dracula, liksom långt där borta på kullarna. Ja, vem vet vad de har för sig där? Om just vi det. Kommer dit, ja. vad kommer vi träffa på galningar då? Ja, men kanske till och med vampyrer. Vad kan vi veta om det där fjärran landet? Mm. Och här då, ännu längre bort i tropikerna, liksom, vad kan hända där? Precis vad som helst. Mm. Och då finns också det här hotfulla, farliga naturen. Jag tänker också att man skulle kunna ha med att det ofta är liksom vackert och lite förvillande. Sådär. Alltså även den klassiska gotiken är ofta liksom storslagen och vacker. Men liksom lite nyckfull, och även här kanske djungeln och motsvarande. Just det. Det är också ett motiv här som går igen. Finns en kontrast. Ja. Och sen har vi det här gamla vanliga som vi har pratat om till exempel i Mumier-avsnittet också. Att det finns gamla civilisationer och en gammal historia på de här platserna där berättelserna tilldrar sig. Och den här gamla historien, den vill gärna vara i fred. Mm. Och när det kommer personer utifrån som inte har med platsens ursprungsbefolkning att göra, ja, då kan någonting väckas till liv som inte är till gagn för besökarna, för att uttrycka sig försiktigt. Mm. Det var kul att du tog i Mumie-filmen där som exempel. Jag tänker att den här gamla sortens turism också, är citationstecken här också, bara för att det är någon så här antropologiska förtecken som gör att man ska ta sig någonstans och gräva fram och sådär. Mm. Men det här känns ju... Nu fick man lära sig lite både om tropisk gotik och gotik som sådan.
Det ska vara överskådligt och tydligt ändå. De här motiven återkommer ofta. Och i den här texten av Ibarra så pratar jag om vissa nutida filmer som han tog exempel ifrån. Och de har vi sett i stor del. En av de filmerna är Turistas från 2006. Den handlar om ett gäng backpackers som av en slump hamnar på en sån här paradisstrand i Brasilien. Ganska lik egentligen The Beach på det sättet kan man säga. Men här finns också en väldigt mörk hemlighet. För här verkar det finnas krafter som är ute efter de här turisternas organ. Kanske räcker så. Man kan säga att i den här filmen så vänder man lite grann på alltså den här ekonomiska transaktionen som normalt går ut på att rika människor kommer till en fattig plats, köper en massa varor och tjänster för mer eller mindre rimliga priser och sen åker hem igen efter att ha boostat ekonomin kortvarigt där på plats. Turism. Ja, kort sagt. Men här har man alltså, här vänder man lite grann på det här kapitalistiska utbytet. Och de som ska vara i maktposition och liksom konsumenten som bestämmer, den blir konsumerad. Kan man säga så? Ja, men här det blir som någon slags hämndfråga här nästan. Som liksom skulle kunna ses som lite halvbefogad kan man tänka sig. För det är inte bara det här, vad ska man säga, turistexploateringar, utan det finns ju lite politiska, alltså det finns någon handel med organ här som det pratas om, som vi förstår drabbar fattiga i Brasilien. Men det är någon som tänker att nej, nu ska vi drabba er lite grann. Ja, avslöja lagom lite. Jag måste säga att jag har väldigt lätt att relatera till anslaget i den här filmen. Alltså det börjar med att vi sitter en grupp med backpackers på en buss. Ja, men det tänkte jag. Ja. Är inte det en reseupplevelse som alla har? Det är till punkt och pricka. Ja. Så här, bara, han som kör bussen, han borde ju vara bäst skickad av alla i bussen att styra det här fordonet. Men jag har en känsla att han inte har en jävla aning om vad han har på mig just nu. Nej. Och mycket riktigt så han kör ju av vägen där och det blir en ganska gastkramande ingång här i filmen. Den fysiska säkerheten på det här resmålet, den är liksom inte prioriterad. Nej. Det vet vi i utgångsläget. Ja. Och sen börjar liksom folk poppa ecstasy och beblanda sig med lokalbefolkningen. Och då blir det ju snabbt ännu värre då. Det är ju samma grej som vi fått reda på i början. Att de här människorna är inte riktigt som du och jag. Nej, precis. Ja. Här tycker jag att de förhållandevis trovärdiga resenärer. Jag tänker att de är lite outhärdliga. Eller så de är ganska stereotypa här. Och du har de olika, det brittiska killkompisparet som är ute och liksom ligger med brudar och så storebrorsan som är så överbeskyddande och reser med sin lilla syster. Det är samma person som är lite skakig för bussen och så här. Ja. Kan han verkligen... Ja, precis. Och då andra säger, slappna av nu, häng med bara. Och så här, vi fattar vem som är vem här tydligt. Sen träffar de ju ett svenskt par också, om du kommer ihåg. Svend. Enkel. Risig research. Alltså även i Gardens the Beach så är det med några svenskar. De heter ju som helt... Kommer inte ihåg att det var en kille från Jönköping som var med i JP eller kanske till och med Expressen. Bara det var en tjej i min gymnasieklass. Ja, den killen är. Ja, kommer du ihåg det? Ja, Cornelia. Ja, som var på den stranden när de spelade in. Som kanske skulle vara med i den här filmen. Jag tror att det var ganska många i vår klass som liksom... När det visade att hon var helt bortklippt. Det var ingen som undrade henne. End of that story. Ja, det tog lite. Så var det med The Beach. Nej, men den här turistas då, om man ni har kopplat in de gotiska motiven här med den, åtminstone den relativa vildmarken. Det andra är det här. Det andra, lokalbefolkning som inte är som du och jag. Det är inte så mycket den här historiska gotiken. Nej. Alltså det är inte några gamla så här conquistadorer som kommer upp i graven och nej, just det. Den turismen. Vibben finns ju inte. Jag fastnat igen på titeln Turistas. Alltså redan titeln sätter ju perspektivet. Alltså förfrämligar ju de här huvudpersonerna igen. De är turistas. Ja precis, precis som du sa att man vänder på motiven här lite grann. Något som är genomgående med många av de här filmerna vi pratar om idag är ju att huvudpersonerna är idioter typ. Men sen har jag förstått att det finns en poäng med det också, för att man är ute och reser och man beter sig illa, man är ute efter något och så är det ändå så här,
Men det är ändå vi på något sätt i den här miljön. Mm. Och här beter vi oss så här. Men förtjänar man ändå det här? Alltså, eller det? Kan man inte få bete sig så här och ändå inte förtjäna detta hemska? Ja, ja, alltså, jag vet inte riktigt hur man ska bete sig för att förtjäna någon sorts spontan urtagning utan bedövning. Ja, för det finns ju också en scen tidigt när den här turisten står där en av tjejerna tar kort på ett barn. Mm. Det är så här, lite klassisk myt, tänker jag, att det får man liksom inte göra i Sydamerika. Och där uppstår ju tumult då. Mm. Men det kan inte de här västerlänningarna riktigt förstå. Liksom. Lugna ner er för fasen, det här spelar ingen roll. Mm. Och det, redan där märker man att det finns det, alltså det här rör sig som en kulturkrock egentligen. Ja, just det. Scott Smiths The Ruins, en roman 2006, filmatiserad 2008. Den förekom också som exempel här i Ibarras Gothic Reconstructions. Vad är det för en berättelse? Ja, här är det ju mer liksom naturen bokstavligen som slår tillbaks. Mm. Men det handlar om ett gäng backpackers, självklart, ja, i Mexiko den här gången, som också vill ha det där lilla extra. Mm. De vill liksom upptäcka någonting lite unikt, precis som jag har varit inne på flera gånger. Det är det som driver turisten lite grann, eller den här typen av turister i alla fall. Mm. Och då får de nys om en ganska illa utforskad mayansk ruin. Och tar sig dit då för att se detta under. Mm. Väl där så stöter man på urbefolkningen. Tar de kort? Är det det som är problemet? Minns inte. Nej. Ganska snart är det en som blir ihjälskjuten av en pil. Mm. En av det här kompisgänget. Så de förstår att det är allvar. Och det här urbefolkningen gör tydligt att ni får inte lämna den här platsen. Så de blir liksom fast uppe på den här pyramiden typ. Och det är en sån här pyramid med någon sorts platt topp. Ja, precis. Och så branta trappor upp. Ja. Mm. Jag tror att alla köpte den i en sån mayansk ruin. Ja, men det är där Predator-krigarna drar ut ryggraden på aliens. Just det. Mm, om man har den referensramen. Mm. Mm. Längst upp det händer. Rimlig. Mm. Ja, men och så ganska snart så märker man att växtligheten här, någon form av klätterväxt, är ute efter de här personerna. Så här är det lite annat motiv, kan man säga. Eller liksom här är inte så, ja, det är ingen ekonomi i det. Nej, eller hur? Nej, för kultur kanske det är ändå, tänker jag. Mm. Men för här kanske man kan tänka sig att de här ser bara det som ett turistmål och vi kan åka dit och titta på den här jäkla ruinen. Det är liksom inget som spelar någon roll. Men tänk om den här maya-kulturen faktiskt besatt någon form av kraft och står i symbios med naturen på ett sätt som inte vi nutida urbana människor kan förstå, tänker jag. Om vi ska kika på Ibarras lista här med gotiska motiv, så är det helt klart att här spelar gamla civilisationer en stor roll i berättelsen. Det är liksom det man kommer och river upp. Och det är ingen av representanterna för den här gamla civilisationen som uppskattar det på något sätt. Man hämnas med alla tillbuds stående medel. Här finns också hotfull och farlig natur. Det blir mer illa än vad det brukar bli på sådana här djungelexpeditioner. Om det utan att avslöja för mycket. Isolationen. Mm. Uppenbar. Mm. Gemensamt för nästan alla de här filmerna är ju kroppslig skada. Ja. Man säger. Och här är det en uppjackat lite grann, tycker jag. Det blir ju övernaturligt naturligtvis på något sätt. Men det är liksom body horror-aspekter här. För det här grenverket så att ta sig in i folk som börjar dra ut långa. Det är jäkligt äckligt, tycker jag. Ja. Man kan säga att lite grann som i Motorsågsmassaken så blir skådespelarna en efter en och blir reducerade till liksom ylande boskap här i naturens våld. Ja. Så det här primitiv miljö att ta fram primitiva impulser. Ja, jo, men det får man ju verkligen säga. Ja. Det blir en kamp på liv och död med ganska mycket gap och skrik. Ja, men det är hon som så börjar skära i sig själv för att liksom har fått en knäpp och liksom tänka att hon har alla de här kvistarna i sig på något sätt som kryper omkring henne och sådär. Mm. Det är blodigt. Tycker du den är bättre än turistas? Bara för att vi ska lägga upp det lite sådär. Svårt att säga. Jag kan ju relatera till de här filmerna så otroligt mycket. Alltså, inte minst det här att ja, ni har sett de här ruinerna. Men ni har inte sett de som ligger 5 mil in i djungeln. Nej. Jag kan köra på motorcykel, inga problem. Den typen av snack. Mm. Det känner jag igen från Kambodja där. När jag besökte de här Angkor Wat-ruinerna. Och det finns alltid ett nästa steg.
Och, ja. Ja, okay. Så den där exotifieringen, alltså att man hela tiden skjuter fram gränsen för vad som är värt att uppleva, det känner jag verkligen igen. Jag tycker att de har lyckats med rätt väl här. The Ruins känns generellt som en lite mer kvalitativ film. Mm. Mig som skräckfilmskonsument tilltalas mer av den här. Jag kan tycka att det är kul med en lite unikare idé. Sådär. Jag, eller, ja, för du är ju torsk på Body Horror också. Ja, precis lite det. Och sen att det gärna får vara liksom lite övernaturligt. Mm. Men inte med några större marginaler. Men The Ruins i så fall är bra. Sen har jag ju sett en film som heter Borderland. Förekommer den i Baras artikel också? Ja, det är ju faktiskt det lite grann. Den, ja, den har inte riktigt det här liksom, ja, tropiska, utan det är ju en gränsstad i Mexiko. Mm. Där tre kompisar åker ner för att de liksom lämnar det. De ska snart in på universitetet och sådär. Och ska väl, ja, som man gör, du vet. Leka loss och reser ut liksom. Också så här lite genomgå att man har liksom ingen respekt för det dit man kommer. Nej. Utan man beter sig som man vill och bemöter inte folk så bra och sådär. Men den här filmen sätter tonen väldigt tidigt. Ja. För så här, det är två poliser som går in i en byggnad och ska gripa någon. Och då förstår man ganska snart att det är någon form av kult här som sysslar med människor. För ja, det är introt skitsamma egentligen. Mm. Det handlar framförallt om de här tre killarna som åker ner. En av dem åker fast för den här kulten. Och man vet att det är människor på gång och de andra försöker hjälpa honom. Det är en ganska basic story. Vad är motivet med de här människorna? Är det någon främmande religion som de underhåller? Ja, det är ju det. Och det värsta är att jag liksom skulle läsa lite om den här. Det är att det är naturligtvis inte helt sant, men det är baserat på ett särskilt fall. Aha. Av knarkgäng som kallade sig för Los Narco Satanicos. Aha. Mm. Det verkar så otroligt mörkt. Mm. Som det fallet nystades upp 1989. Ja. Och det var en liksom drogsmugglarledare, gängledare som sysslade. Som försökte liksom stärka sin position och så här. Och behålla sin makt genom att syssla med människooffer. Så de liksom grävde upp en massa varianter i hans... Ja, de har mer eller mindre pundat fram Satan. Och så gäller det att hålla det brinnande. Mm. Mm. Och det ger naturligtvis en viss vibb på den här filmen. Tycker jag alltid då. Ja, just det. Alltid det här med. Ja, men det är sant. Åh, fy fan. Ja, men det bygger på en exotifiering av det här främmande landet. Mm. Bara, ja, men om du åker vid gränsen, då kan vad som helst hända. Mm. Mm. Den typen av... Ja, precis. Mm. Ja, men så det kan man ju få av de här ibland. Det är det som jag tänker om det finns en sån här moraliskt pekfinger någonstans. Precis som i slasherfilmer, att du inte ska... Du ska inte dricka och ligga med någon. Att det är liksom lite samma här. Att det kan straffa sig att vara så där dekadent och göra som ni gör. Jo, men det kan man nog säga att det finns ett moraliskt system i hela den här genren. Där. Stannar du hemma så kommer du inte åka ut för det här i alla fall. Ja, åker du ut i världen och testar gränserna. Ja. Ja, men... Mm. Det är det som tilltalar mig i de här. Det är det jag tar med. Men bara, nej, det var ju jävla tur att inte jag... Åkte dit. Mm. Eller dit. Men det finns ju också, om man ska prata om hur man relaterar på en personlig nivå till de här turistskräckisarna, så det finns ju alltid väldigt mycket oro och obehag och rädslor förknippat med att resa. Det kan ju vara att, ja men tänk om jag blir rånad och inte har något pass och är i Ho Chi Minh City. Vad fan gör jag då? Mm. Utan, vad fan gör man då? Det blir jättejobbigt. Mm. Men det är bara det, för att det här ska bli intressanta berättelser, så måste man ju skriva upp det där lite. Det räcker inte med att någon tar bort ett pass, för det isar inte riktigt på film. Det kan mig det tilltala då lite grann. Och kärleken. Nej, men så här, detta är naturligtvis då, det är ju sant, för det var så här att han kom på att han behövde. Detta är ju sant. Detta är helt sant. Vilket är sant? Hela Borderland-filmen. Okej, okay, ja. Nej, det är inte helt sant såklart, men det var ändå så här att han... Jag hade naturligtvis lite konstiga idéer, den här ledaren för Los Narcos, Satanicos. Mm. Och han behövde liksom en skolad hjärna. Alltså en västerländsk, högutbildad hjärna var det han var ute efter. Så därför han tog den här... Jaha, Vad skulle han göra med honom då? Nej, men han skulle, ja, det vet jag inte riktigt, använda liksom hjärnan i någon rit sådär. Mm. Ja, det finns att läsa om detta, elände. Sean Astin spelar en roll här. Han är känd som Sam i Sagan om ringen. Ja. Även med i det lite underskattade andra världskriget-dramat Memphis Belle, som är en sån här film som jag gillar. Mm. Det är lite skitsamma. Men han spelar liksom en korkad brute här. Det är lite bara, ja, lite kul att se han i en annan roll. Ja, just det. Han är sån lite snällt babyface. Mm. Borderland.
2007. Mm. Längst ner på listan är så ser jag Aftershock från 2012. Har du koll på den? Nej. Inte jag heller. Vi slänger ut den som ett, ett prövobjekt. Mm. Ni har Ibarras tropiska gotik. Titta på Aftershock från 2012 och testa. Är det isolation, primitiv miljö, den andra, hotfull natur, gamla civilisationer? Kan ni bocka av alla de där fem? Ja, då har ni en tropisk, gotisk film här. Mm. Vi brukar ju köra den här lilla pausen mitt i här. Den nu. Vill sponsra oss? Eller ge oss en klapp på axeln. Tummen upp. Säga, fortsätt lite till, grabbar. Så kan man ju swisha in en sån liten stödslant på nummer 0729099410. Vill man ha någonting för det besväret, då får man skicka in 150 pistoler. Då får man en t-shirt. 150 pesetas, säger vi den här gången. Just det. Det kanske blir det. Jag vet inte vad det översätts till. Tjänar vi på det eller förlorar vi på det? Jag är på att kolla för. Jag vet inte, den finns länge, tror jag. Nej, det är det som är det. Men det blir kul. Vi tar tillbaka. Ja. Om du står i begrepp att resa ut i världen, så ska du ju som god resenär ha med dig absolut max 2 t-shirts. Ja, just det. Mm. Så du kan ju resa runt på en hel kontinent och liksom bara tvätta en och samma tröja i handfat ibland. Det ger en lite roare och mer autentisk känsla till upplevelserna. Mm. Jag hade en skitful Tintin t-shirt som jag hade köpt i Hanoi när jag reste i Sydostasien senast. Vissa har sett den på Instagram, tror jag. Det kan de ha gjort. Man kan faktiskt se, alltså, den är märkbart smutsig på obehagliga ställen. Ja. Den har faktiskt slängts nu. Skitsamma. Det fina med varje med t-shirten, det är att den är ju så mörk så man kan nästan fläcka ner den med alla tänkbara saker. Och det syns inte. Nej. Och sen så har man gillat skräckfiktion, då skickar man ut en signal väldigt tydligt. Mm. Och det är en ganska bra bredd på de referenserna som finns i t-shirten. Så liksom det är en conversation starter också om du vill träffa likasinnade på resa runt om i världen. Det är det verkligen. Alltså alla kommer bli imponerade av den här mashupen som Thomas har gjort på Nosferatu och Motorsågsmassaken. Och kommer vilja prata om att den ser cool ut. Sen kan vi liksom sitta där och dricka buckets med dem resten av kvällen. Exakt. Ingen problem alls. Ni hör ju vad ni måste göra. Köp en t-shirt om ni vill. Då får man skriva vilken storlek man vill ha. Då finns det bara L och M att välja på numera. Men de passar ju alla på ett sätt eller annat sätt. Och då skriver man vilken storlek och adressen vi ska skicka till. Namnet får vi ju i och med liksom själva Swish-transaktionen. Numret är fortfarande 0729099410. Jag tror att nästan alla har stängt av. På resande fot till den engelskspråkiga världen! Woo! Nu hamnar jag lite konflikt med mig själv i fråga om perspektiv. För jag inser att nu ska vi snacka om berättelser, framförallt filmer, som tilldrar sig i engelskspråkig miljö. Då tänker jag direkt att ja, men nu handlar det om att turista liksom hemma. Eller så här, nu är vi liksom i vår hemkultur. Ja, men så är det ju. Ja, men, ja, fast ändå inte. Australien och USA är ju längre bort för oss än Jaha, du många tänker, ja, du menar, som man, ja. Du menar från våra perspektiv? Ja, precis. Ja, men däremot, från som filmen är gjord, så är det liksom att resa inom sitt eget land på något sätt. Men visst, men det är kulturellt det såklart. Ja, det är väl det. Och språkligt. Ja. Vi är bättre på engelska än på brasiliansk portugisiska. Det kommer man inte undan. Jag försökte komma på någon sorts utgångspunkt för det här segmentet. Alltså någonting lite äldre att man går tillbaka på. Jag kom inte på något bättre än återigen då Richard Matheson. Mm. En novell från 1957 som heter The Children of Noah. Som handlar om en man som är på bilresa i New England och stoppas av snuten. Eftersom det här är en ganska kort berättelse så ska jag inte säga mer än så. Nej, det händer inte jättemycket mer än så. Nej. Men det är liksom plotten. Ja. Ja. Ett exempel på att man kan råka illa ut även i pittoreska småstäder. Det var minst anare. Jo, men jag tycker ändå det är ganska intressant för att man kan se
vi pratade om tropisk gotik innan, så är det ganska så här tydligt att man lämnar sin västerländska storstad och åker ner till det vilda djungeln. Alltså det är så mycket som skiljer sig. Men sen så, som är i och för sig med som de här filmerna vi kommer att prata om alldeles strax här, det är ju stora länder naturligtvis. Mm. Men inom landet så kan du också liksom, då finns det, då är det mer det här liksom staden mot landet och även kanske någon slags klasstillhörighet i viss utsträckning och sådär. Att det kan även finnas inom landet, och det skulle vi kunna tänka oss till exempel i Sverige, att vi kan ju resa, vi kan ju turista ganska saftigt i det här landet också. Det finns mycket att se eller sådär, och även andra kulturer kan vi också prata om egentligen i samerna till exempel och sådär. Mm, just det. Men jag vet inte om du nämnde den här den ogästvänliga underklassen. Det är ändå lite, det är det som lite grann binder ihop de här Deliverance från 1972, Tourist Trap från 1979 och Wolf Creek från 2005. Och jag vet inte om man kan se, om man vill ta i lite grann här nu, så kan man se hur man reser också och hur tillgänglig världen är. Mm. Om ni märkte det här, så är de här filmerna, då har vi två filmer från 70-talet. Mm. I fråga om den tropiska gotiken så är det bara 2000-tal. Mm, just det. I fråga om filmerna. Och går du längre tillbaka till de här tropiska skildringarna, eller liksom, ja, vad ska man säga? Conrad och Ballantyne. Ja, precis, de. Då är det ångbåtar. Ja, då är det ångbåtar och... Alltså det finns en religiös aspekt eller någon antropologisk eller något yrke eller så här. Det är andra saker som gör att man tar sig dit. Och sen så på 70-talet där kanske man reser lite mer inom landes. Mm. Men jag kan faktiskt brodera ut min spaning lite till. Gör det. För den äldsta filmen här vi pratar om, alltså filmen, Deliverance från 72, då är det också så att de som reser är vuxna på ett annat sätt. Just det. Och det kan också vara en sån här grej att liksom resandet, du reser längre och längre bort och du blir yngre och yngre när du reser på något sätt, kan man tänka sig. Så den här Deliverance har vi pratat om i Rednecks-avsnittet. Dit kan man liksom bara gå tillbaka och lyssna på om man vill ha en mer utförlig diskussion om den. Men det handlar om de här fyra män som åker ut i vildmarken för att paddla ner för en, vad är det, flod eller inte riktigt kanske. Ja, det ska dämmas upp, allt försvinner. Ja. Och innan den försvinner, för staten ska liksom göra någon damm av hela stället. Mm. Men det, hos så stöter de på lokalbefolkningen och en kulturkrock uppstår. Mm. Om man skulle ta de här gotiska motiven och ta bort det tropiska, så skulle man kunna tänka sig att det finns gotiska motiv här också då i biodom, isolation, vildmarken och så vidare och så vidare. Definitivt. Gamla civilisationer, det kan vi inte fråga om. Alltså man hade kunnat tänka sig en resa i den nordamerikanska vildmarken där man väcker någonting uråldrigt. Alltså den typen av berättelser har vi ju lite grann sett lite då och då. Det är ändå relativt ovanligt, konstigt nog. Mm. Alltså det borde vara en självklar subgenre. Ja, faktiskt. Den alltså Indian Gothic, eller Native American Gothic. Men motivet finns ju ändå i Poltergeist och eventuellt The Shining och just det. Amityville Horror också, eventuellt i viss utsträckning och sådär. Ja. Alltså, men det handlar om att de stöter på någon en annan typ av samhällsmedborgare som är själv lite mer undanskuffad av den moderna utvecklingen. Mm. Disenfranchised. Den andra då. Det finns ju också naturligtvis. Ja, det social andra. Ja. Och här finns också det här tycker jag som är lite genomgående. Jag vet inte om det är med meningen, men att man upplever någon eller hela sällskapet som lite idioter på något sätt. Alltså det känns som att man ska göra det, som att man ska fråga sig om man är skyldig till något eller om man är så, förstår du vad jag menar? Han som beter, som de är jäkligt dryga mot de här lokalbefolkningen som bor där. Alltså, åtminstone han som drabbas värst senare, han beter sig som en idiot. Just det. Ja. Mm. Och så är det alla nästan de här filmerna vi pratar om i alla fall, att man, så där beter man väl så inte. Nej. Men ska man drabbas av detta då? Förstår du? Att är det att man vill så här, etablera någon slags dubbeltydighet där på skuldfrågan på något sätt? Jo, men det finns ju någon typ av moraliskt system här, att den som beter sig värst råkar värst ut. Mm. Så någon sorts öga för öga ordning. Om vi återgår till Ibarras gotiska lista här, så har vi ju den primitiva miljön som tar fram primitiva impulser. En av turisterna här, han som har med sig våtdräktsväst och pil och båge, han får ju verkligen blomma ut som någon sorts utbyggdsjägare här. Mm.
och bete sig som man betedde sig i tidigare århundraden. Och en annan av turisterna här, ja, han blir ju verkligen degraderad till en sorts tjutande djur i kontakt med lokalbefolkningen. Så det där systemet finns på något vis också. Men frågan är om inte vi har berört allt det där i tidigare avsnitt. Vi kan väl gå på Tourist Trap då, från 1979. Mm. Som man med lite god vilja kan säga speglar den 5 år äldre motorsågsmassaken. Ja. Om man strippar bort 90% av all konstnärlig finess. Precis, det är den som saknas. Det som är lite skuld med den här också, det är det här namnet Charles Band. Mm. Familjen Band, jag vet inte det namn. När jag ser det så ser jag det. Eller så här, då hajar jag till. Han har producerat en hel del filmer som vi har pratat om. Mm. Bland annat Dolls och Puppet Master och sådär. Mm. Plotten är att det är en grupp yngre vuxna. Mm. De är i vår ålder ungefär, kanske. Ja, det kanske de är. Ja. Även här då lite äldre än man är på 2000-talet när man reser. Mm. De är ute och åker bil på landsbygden. Och hamnar i någon typ av roadside museum. Så här, någon som ställer ut gamla grejer i ett hus. Turist, alltså tourist trap, turistfällan här är ju ganska värdelös från början. Ja, men jag menar, det är där den går. De menar det här stället då helt enkelt. Mm. Så här, det är väl nedlagt tror jag till och med. Mm. Eller halvnedlagt, ja, jag vet inte. Men jag fattar inte varför de väljer och för att man alla har väl varit i situationen där man stöter på någon gammal entusiast. Ja, men det är klart. Alltså, har man inte ett hjärta typ, ja, det här var inte så kul som du tror, vi drar. Mm. Utan man, ja, okej, ja, intressant. Jo, men det är sant. De kanske bara är lite oklart vad de är på väg, men man får känslan av att de ska åka till något så här klassiskt. Det är inte så bra. Men det är lite så här halvcool inledningsscen där, tycker jag. Där man första gången får reda på att någonting står fel till. Vad är det här glappande skåpet? Och, ja, men typ ja. Det, och de här dockorna. Ja. Finns någon typ av unheimlich-vib där som... Verkligen. Mm. Och ja, levande dockor. Det var det jag tänkte lite grann på, det här med Puppet Master och Dolls och sådär. Mm. Det finns ju en badscen här där regissören i gammal god slasher-tradition försökte få de här tjejerna att näcka när de skulle bada. Men de har inte skrivit in det kontraktet tidigare. Och jag läste bara, det var så här usel i MDR. Ja, men jag läste också det. Typ att, ja, han frågade dem på plats. Bara, kan ni tänka er att ta vi nakna? Och de svarade nej. Nej. Det kanske kan vara en bild för hur halvhjärtat det känns som den här filmen är gjord. Mm. Om man jämför med Motorsågsmassakern som är egentligen samma berättelse. Men all in på alla nivåer. Mm. Så är det här, det är ingenting alls som blommar ut här. Nej, det är lite otydligt, men en annan likhet som med motsatsen är faktiskt lite finns gå tillbaka lite på det här, alltså moderniseringen av samhället och så här. Mm. För den här dockutställningen som de hamnar hos är från dem. Den är ju ute på något sätt. Det finns något sånt där att jag vet inte om den är nedlagd eller vad det är. Alltså det finns också liksom en frustration över det, att det här var ju så häftigt och liksom dockor som kunde röra lite på sig så säga något. Det är liksom, det är inte så populärt längre. Nej. Så det finns också det underklassmotivet där. Mm. Och sen är det den här plasterface. Slasher-mördaren finns ju här också. Gör det på rätt sätt så blir det bra. Men jag tänker som det här med att inte skriva in i kontrakt och inte våga fråga. Och inte, eller så här. Mm. Det är inte hafsigt gjort. Och så la de ju väldigt mycket pengar på han som gjorde musiken. Just det. Det är Donaggio. Ja, mycket märklig musik om inte annat. Ja, bitvis bra. Men, bitvis bra, ja. Ja, men när jag tittar på den, då andas inte det i alla fall till en början skräck, utan fars typ. Men vet du vad den andas? Den andas ju familjen Band. Ja, men det kan man säga. Så, ja, men det gör den ju. Mm. Då tänker du till exempel på Richard Band som är musiken till Reanimator. Och så tänker jag. Stephen King nämner den här filmen i samma andetag som Rituals, som vi också snackade om i Redneck-avsnittet. Mm. Som ett exempel på den typen av oväntat bra filmer som den trägna entusiasten belönas med efter att ha vadat sig igenom en massa smörja under en livstid av skräckintresse. Och då är frågan om man liksom har sänkt sina förväntningar och krav och önskemål på något sätt och därför gillar det. Så kan jag uppleva att det känns lite ibland. Mm. Men det här var ju någonting lite annat och lite, eller så här. Mm. Men jag skulle säga, ja, jag vet inte om den här filmen Tourist Trap, om den är en sån upplevelse för oss här och nu. Nej, det tycker alltså 35 år senare, då,
Nej, du menar nej, jag tänker att våra motsvarigheter är ju turistas. Kanske. Där kan vi säga, eller the ruins. Men det är inte så dumt liksom. Nej. Det är bara motsvarigheter. Alltså, det är liksom inga höjda filmer så, men håller man ändå på med skräckfilm och turism så hör man ju hemma där. Mm. Och man kan råka värre ut. Om man jämför med andra filmer från den här perioden som finns alltså enkelt tillgängliga på YouTube, kan vi passa på att säga det. Den här Tourist Trap kan man kolla på i 720-upplösning för vad det nu är värt. Med liksom okej ljud och allting på YouTube. Det finns ju massa rippar från den här sidan med andra sådana här någon sorts slasher-titlar. Ja. Och den här är verkligen inte sämre än många andra sådana. Nej. Men du sa det i något avsnitt, är man väldigt inne på slasherfilm och vill se eller så här, då är detta någonting man får gå till slut. Mm. För här är det ändå någonting som heter Plasterface och har ihjäl folk. Mm. Vad turister, ja, vi är i USA kan vi säga. Mm. Och vi är väl, jag vet inte, jag har ingen aning om vart man är. Och alltså hela det här turistmotivet kommer lite grann i skymundan. Mm. Det är också någonting halvhjärtat här. Ja, men allting känns lite halvhjärtat. Ja. Men det finns utsattheten naturligtvis. Man är liksom långt hemifrån. Man har ju inte mobiler på den här tiden. Och den andra här, men det är väl en annan samhällsklass. Eller kanske en annan generation snarare. Så här, det moderna samhället har liksom lagt i en annan växel och gas ifrån här. Här är ni kvar med era dockmuseum. Mm. Och så kommer relativt unga människor då och entrar på egen risk. Mm. De måste straffas. De är för moderna. Ja, men Tourist Trap, om man måste. Mm. Ja, men YouTube-hyfsad. Då ska vi ha ett dramatiskt hopp i tid, rum och kvalitet. Ett känguruhopp. Mm. Till den australiensiska Wolf Creek från 2005. Som jag misstänker att du tycker är lite särskilt otäck av nämnda anledning. Den är helt sann. Mm. Nej, jag brukar ta upp det. Känner att jag gör det kanske lite för ofta nu för tiden. Men den bygger alltså på ett riktigt rättsfall. Mm. Och ja, som jag har sagt så många gånger förut, det ger en liten knorr upp för mig. Alltså att den är, ja, jag tar den på lite större allvar. Även denna film, ganska lik Motorsågsmassakern. Och om den filmen då hävdar att den bygger på autentiskt material, vilket den inte gör, så finns snarare en mer autentisk botten här i Wolf Creek då. Mm. Och det är ju oerhört ruggigt med tanke på hur den här filmen utspelar sig. Men för det känner när man också säger att eller när man liksom ska skildra vad man tror har hänt i ett riktigt rättsfall, då kräver det också lite mindre skräck, om du förstår vad jag menar. Alltså du behöver inte hända lika fasansfulla grejer för att det ska bli liksom innehåll till den här filmen. Det kan jag känna lite grann också. Jag skulle säga att det som gör den här filmen otäck, det är inte heller våld eller så här, hoppa till effekter, utan det finns en typ av social skrämsel här som jag skulle säga att Wolf Creek kanske lyckas bättre med än alltså, ja, det mesta när jag kommer på. Ja. Den är lite av ett unikum där. Men ska vi ta, vi kommer fram till det strax tänker jag. Mm. Bara att det handlar om ett gäng backpackers. Typ. Ja, inhemskt resan är det nu. Det är tre australiensare som ska åka ut på The Outback som är liksom den gigantiska vildmarken i Australien. The Bush, ganska vilt. The Outback, då är du själv. Mm. Och det är liksom inåt landet, ja, för städerna är ju ofta vid kusterna. Mm. De här tre vännerna känns ovanligt sympatiska för de här typen av filmer vi pratar om. Mm. Inte ovanligt när det gäller australiensk film. Nej. Folk är lite schyssta, ja. Ja, men så är det säkert också, på något sätt. De blir strandsatta ute i vildmarken. Det slog mig när de åkte ut med den här bilen. Mm. Som hur beroende man är av teknologin eller modern teknik på något sätt. Mm. Jag menar, vad händer om den här bilen går sönder nu? Det tänkte jag innan det faktiskt hände. Mm. Så här, ja, vad jobbigt. Men tack och lov får de hjälp av någon till en början gästvänlig underklass, kan man väl säga. En macho-man. Ja, som är jättetrevlig och jättesnäll. Det är väl det här någonstans vi kommer fram till det här som du tycker, som gör filmen obehaglig. Eller som alla tycker. Och det räcker egentligen med att man ser trailern för att få den scenen. För de har fattat det är bättre att lägga in lite dialog här i trailern. Det får man inte ha annars. Nej. Efter, utan det är, men det är
säger väl någonting om att även personerna som ligger bakom den här filmen, de insåg att det här var alldeles synnerligen obehagligt. Och de sitter väl och grillar och bara snackar lite grann så här, låter käften gå. Ja. Och jag vet inte om det är någon idé att försöka referera vad som sägs. Men... Nej, det är det inte. Men man kan prata lite om varför det... För det, att de här är schyssta också, det gör att man känner igen sig, för att de får hjälp av den här mannen. Mm. Och han är liksom förhållandevis trevlig och framåt. Mm. Och det gör att, som man känner igen sig, att man är trevlig tillbaks. Mm. Det skiljer ju de här lite från de andra ungdomarna som reser i många av de här filmerna vi pratar om. Mm. De kommer till en annan plats och beter sig som idioter ofta. Här sitter de ju precis som man själv kanske hade gjort om någon snäll och hjälpsam, men kanske lite egen. Mm. Då ler man och är artig tillbaks. Mm. Sen är det här som vi kanske inte har något begrepp för än, som jag vill ha ett begrepp för. Mm. Som är någon slags social uncanny valley. Jag vet att du ska hjälpa mig med det. Jag vet inte, något så här rationellt, irrationellt socialt beteende. Mm. Vad heter Mikael Hanekes film av de här två kidsen som... Funny Games. Funny Games, det är ett typexempel. Mm. Så här, trevliga tills det liksom slår över till någon slags distinkt obehag. Mm. Och liksom någon kommer för nära en på något sätt, men man ändå trevlig... Du förstår vad jag menar. Ja, det här är svårt att beskriva, men det är väl ett tecken på att den sociala koden mellan människor och vad man uppfattar som trevligt och inte, det är otroligt komplexa samspel, alltså blickar, gester, tonfall, som inte har några ord att göra. Ja, precis. Men det börjar liksom skeva här i konversationen. Och det, hur man gör det, det kanske träffar olika bra på olika tittare. Liksom. Mm. Det kanske passar oss här för att vi har någon viss syn på saker, om man säger. Mm. Alltså det, ja. Ja, han börjar leka med deras osäkerhet inför hans lite konstiga beteende. Mm. Alltså testa dem och ser dem reagera när han börjar skeva. Mm. Han liksom känner ju sin maktposition ganska tydligt också, så han kan styra och ställa. Bara det är väldigt obehagligt. Att, att man märker att han har makten här nu. Vi är hans territorium på något sätt. Mm. Både socialt och fysiskt på något sätt. Mm. Sen sticker den här berättelsen. Och den som vi kanske nämnde. Den är besläktad med motorsågsmassaken. The Hills of Eyes. Definitivt. Liten... Men som många andra skräckberättelser så är den egentligen värst i början. En liknande film som helt och hållet saknar det sociala, som mer än traditionell slasher, det kan vi kanske segla ut ur det här segmentet på. Och det är Hatchet från 2006, som utspelar sig i Louisianas träskmarker. Alltså, New Orleans är ett populärt resmål för unga amerikaner. Mm. Åka dit och festa hjärnet, inte minst under, vad heter det? Mardi Gras. Just det. Och det här är någon som gör det, och även här så blir de iväglockade på. Men ska inte hänga med på den här sköna grejen som är roligare än Bourbon Street. Slutar inte väl. Vi försökte kolla på Hatchet 2 när jag skulle demonstrera min nya tv och mitt rykande färska Netflix-konto. Det var väl uthärdlig underhållning, men vi... Swappade över något annat efter ungefär 12 minuter. Mm. Det var inte självklart att vi skulle göra. Nej. Även om den verkar ha någon slags cred i sammanhanget. Tjejen där från Halloween-filmerna. 4, 5, 6. Och remaken. Mm. Och vad heter han? Candyman. Tony Todd. Mm. Eller så här, och även Kane Hodder som spelar Jason. Den verkar vara lite sådär halvcreddig film på något sätt för skräckentusiasterna. Ja, och inledningsscenen där när de försökte slå världsrekord i överdrivet gore. Mm. Det var en som blev halshuggen med sin egen tjocktarm. Mm. Ja, men det är en komedi. Ja, jag kan tänka mig att man... Ja, och den har man nog kul med. Det har jag inga problem med att se. Absolut inte. Men den kanske inte tillför så mycket till diskussionen här egentligen. Nej. Utan mer en traditionell slasher. Mm. Med och det här New Orleans, alltså träskmarken i Louisiana. Mm. Som motiv för skräck har vi sett tidigare också i... Eller vi pratade om det i Rednecks-avsnittet till exempel. Mm. Det är ju någon slags egen liten kultur där, de här kreolerna. Ja, där har vi ju den andra. Vi har kanske inte gammal civilisation, men alltså ändå någonting europeiskt, franskt, lite annorlunda. Hotfull farlig natur, definitivt. Primitiv miljö, ta fram primitiva impulser. Ja, varför inte? Men i alla fall isolerad. men vi såg 12 minuter. Ja, och av tvåan. Ja, så här, vi går vidare. Men vet du vad vi kan koppla på här? Nej. Nu har vi pratat om
Ja, dels lite där utgångspunkten lite grann ju. Mm. Liksom synen på resande och vad det kan ge. Mm. Tropisk gotik. Mm. Och sen den här ojämställda underklassen. Mm. Någon slags, alltså ur filmperspektiv i stora länder så blir det USA och Australien. Mm. Sen pratar du om New Orleans och gamla kulturer, Frankrike, det exotifierade Europa. Mm. Alltså det är hem till hemmaplan. Vi åker och ser vad som finns lite närmare oss helt enkelt. Ska man vara nogräknad här så är ju en klassisk turistskräckis i europeisk miljö. Det är ju An American Werewolf in London från 1981. Men jag tror vi spar den till ett varulvsavsnitt. Mm. Det har större relevans där, tror jag. Ja, och så tittar vi lite grann här vad vi har nära in på oss tid. Och då skulle man kunna säga att vi har tre stycken berättelser från tre olika medier som lite grann speglar varandra. Och det är för det första Eli Roths film Hostel från 2005. Den bär vissa likheter med Stig Säterbackens roman Genom natten från 2013. Som i sin tur har betydande likheter med Black Mirror-avsnittet Playtest från 2016. Alltså den här synnerligen briljanta tv-serien Black Mirror som ligger på Netflix. Mm. Och Playtest i sin tur speglar tillbaka Hostel på något jäkla sätt. Alltså det, absolut. Jo, men det finns tydligt här i samband med de här tre. Var vill du börja? Jag tänker mig någon form av kronologisk ordning. Rimligt. Ja, Hostel då. Och den andas ju lite samma som de här tropiska gotikfilmerna vi pratade om, Turistas och Bordlar. Så det är samma tid till exempel runt mitten av 2000. Definitivt. Eller 00-talet. Backpacking är så pass etablerat och ett så pass vedertaget ungdomsbeteende att det med självklarhet kan användas som utgångspunkt för en exotisk skräckis. Mm. Men här istället för att åka till tropikerna så har de rest till Europa, de här tre. Det är två amerikanska som har blivit kompisar med en islänning under resans gång. Och det börjar i Amsterdam. Och de här är ju fullständigt outhärdliga. Mm. Vilka ägg alltså. Men, kan du komma på någon sympatisk karaktär från någon eller Roth-film? Nej. Är du som sitter där på tunnelbanetåget och lyssnar, du kan ge den tanke. Jag tror att det kommer gå bet. Är det en av de här personerna som du tänker att inte är trevlig när filmen har slutat göras? Jag vet inte, han är ju kompis med Tarantino också. Ja. Det säger också någonting i samma riktning, misstänker jag. Ja. Mm. Men han är bra på annat. Det är inte vad vi konstaterar att han är dålig på, men ja. Nej, kanske inte supertrevlig. Det vet vi inte. Men Hostel, den börjar alltså i Amsterdam. Och det skulle man kunna säga att ja, men det är ju den europeiska dekadensens högborg. Prostitution lagligt, narkotika i hög grad lagligt och så vidare. Mm. Dit kan man åka om man vill göra en massa saker man inte får göra hemma. Mm. Ja, och det är utgångspunkten här väldigt tydligt. Men då lockas de att pusha på den här gränsen för hur mycket man vill utmana sig själv. Mm. Som vi pratade om tidigare. Och då får de ny som Slovakien och något hotell där ratiot killar tjejer är till deras fördel. Mm. Och det kan de liksom under inga omständigheter banga på, utan de måste dit då. Mm. Här finns det en poäng med att de är idioter, förstår jag sen. Jag var väldigt kritisk mot den här filmen. Jag såg inte den när den kom, utan jag såg den ganska nyligen. Mm. Jag gjorde det tvärtom. Ja, då satt jag och var kritisk till detta. Men sen förstår att liksom, när jag sett alla de här filmerna så finns det en poäng med det som jag försöker komma åt. Mm. Så finns det lite referensmaterial här som gör att det här ändå liksom, det är en skräckfilm. Skapare som vet vad han gör. Mm. Jag vet inte om du tänkte på det, men den här Wicker Man-låten vi hade med i 70-tals soundtracks och Paul Giovanni, den här tjejen som sjunger. Det var en som remix på den låten i någon scen. Jaha. Ja, alltså det var den låten. Lämpligt. Ja, på något sätt. Sen bor de i runt 237 och sen är liksom för att ge cred åt sin egen så här, våldsskildrande film så är Takashi Miike med en liten cameo. Jaha. Som är affärsmannen. Och vad är grejen då med det här stället i Slovakien dit de har åkt för att lite grann skjuta fram gränsen för kickar? Mm. Det är ju egentligen lite av en fälla för en turism som är betydligt mycket mörkare än
de här liksom stackars ovetandes snubbarna från USA kan tänka sig. Så det här, liksom, okej, det finns mycket mörkare motiv att resa till Slovakien. Får man säga vad det är rör sig om? Ja. Jag tror alla vet det. Ja, det vet man ju. Någon slags mördarturism rör det sig om. Mm. Om du betalar tillräckligt mycket pengar så kan du få ha ihjäl någon. Och nu kommer mitt sanningsserum igen. Mm. Det var nämligen så att Eli Roth hade tänkt göra en dokumentär om den typen av turism. För att han, ja, om den finns eller inte. Men han märkte ganska snart att det är nog ganska farligt att hålla på och nysta i det där. Och bestämde sig för att göra en spelfilm om det istället. Och det finns en oerhört bra scen i Hostel där det är en dialog mellan en av de här karaktärerna som vi har fått följa till Slovakien och en person som han stöter ihop med av en slump på det här stället. När han liksom får nys om att det är så här det går till här. Det som jag tror du tänker på den scenen är när han flyr därifrån och stöter på den här mannen som ska in och exakt. Som är så jävla taggad på att han ska göra detta nu. Jag tror inte han har inte gjort det förut, tror jag. Han vet inte vad han ska göra. Och fy fan, det är en bra scen. Ja, jag har riktigt lyckat. Men turistmotivet här då, det som är likt med de andra filmerna som vi pratade om om tropisk gotik, så det är det här att man, det är ingen vildmark här på samma sätt, men det är någon slags utlevelse man vill vara med om. Så man kommer djupare och djupare in i någonting. Hade de bara nöjt sig med Amsterdam så hade det inte detta hänt. Nej. Utan det straffar ju sig på något sätt att släppa sina regler man har hemifrån och sådär. Ja, men alltså de vill ju in i Europas mörka hjärta. De ska liksom in i kontinentens mitt. Så Slovakien ligger mitt i Europa. Ja. De ska dit och se på vilket sätt upplevelserna som erbjuds där berikar dem som människor. Mm. Och det står tillbaka på dem. Mm. Men den här filmen är väl så pass på något sätt stilbildande, eller jag vet inte om den är det egentligen, men den här bör man ju se ändå. Mm. Kanske snarare än turistas från året efter. Men inte minst ska man se den för att känna lite grann på hur det känns att få ens egen hemmiljö eller hemkultur lite grann exotifierad. Det är något som man är relativt ovan vid ändå. Mm. Men det kan faktiskt vara en ögonöppnare. Mm. Bara, hur ser Europa ut utifrån? Mm. Det är inte säkert att man är beredd på den upplevelsen. Nej. Amsterdam har jag varit i många gånger. Jag tycker det är så tydligt, för jag kom dit och så blev man fascinerad av liksom vattnet och osten. Och ja, det är gulligt. Alltså, ja, men det är fint så här. Så ju fler gånger jag var där, liksom, ju längre in jag kom på något sätt, eller så här, ju mer bekväm man blir i Amsterdam, ju mer ser man liksom hur ruttet är. Och ser man liksom väldigt utslagna människor inne i gränderna och eller all den här prostitutionen och drogerna som säljs, och liksom blir det som en sunkig, äcklig festival bara, liksom sista kvällen på en usel festival får man känslan av. Ja, just det. Så det, jag vet, första gången jag kom dit så tänkte jag bara, hit ska man åka med sin partner liksom och bara ha mysigt och fint, som en liksom Disney-upplevelse nästan. Just det. Och, men det är liksom inte att rekommendera. Ja, men liksom alla populära turiststäder så är staden ganska tydligt skiktad i olika upplevelser. Mm. Det finns liksom Disney-skiktet, Bourbon Street-skiktet och sen liksom Red Light-skiktet. Mm. Och sen det finns säkert ännu djupare skikt. Ja, men jag tror att det är ändlöst i Amsterdam. Ja, precis. Får man inte nog så åker man till Slovakien. Det gör även huvudpersonen i Stig Sätterbackens Genom natten roman från 2013. Den sista författaren skrev innan han tog livet av sig. Och den här romanen har vi båda läst. Mm. Jag har läst den flera gånger. Senast när jag var i Norge faktiskt, där Stig Sätterbacken kom från. Förra påsken och åkte skidor läste jag Genom natten som en så här påskekrim-upplevelse. Mm. Så jag har den ganska färskt för mig. Stark upplevelse. Visst är den det? Ja, det blir ju också det här att han tog livet av sig efter. Det vet man ju då. Mm. Eller det visste jag i alla fall. Så liksom alla så här skildringar av psyket och sorg framförallt, som kanske är det mest genomgående temat här, är ju väl skildrat för mig upplevelsen av. Mm. Jag har liksom inte haft någon period i livet där jag har upplevt stark sorg på det sättet som han...
Eller huvudpersonen förlorar ett barn. Ja, och pratar i sitt äktenskap. Det är hans sorg. Ja, precis. Ett brutalt liksom, uppvaknande är det ju. Eller liksom, ja. Ett brutalt självmord och så här. Ja. Men det är så här skillnad på det liksom gör att man blir ju rädd för att känna sorg nästan. Alltså, han är ju väldigt brutal eller någonting man står med. Eller avsaknaden av värme eller vad han säger i början. Mm. Det är som att stå med ryggen mot havet och så kommer det en våg med iskallt vatten som sköljer över dig. Men sen för ett ögonblick så är det inte iskallt vatten, men så kommer det snart igen. Mm. Så här, det finns inget ljus i sorgen utan bara avsaknad av värme liksom. Mm. Snyggt. Så den här sorgen och förlusten, det är ingången i den här romanen och ramverket för det som hela boken handlar om. Och det kanske lättast att bara läsa högt hur det sen skiftar fokus från den här väldigt mänskliga och tyvärr ganska vardagliga skräckupplevelsen till någonting annat redan sedan 16. Då låter det så här. Jag tror det var på kvällen samma dag som Boris berättade för mig om det mystiska huset någonstans i Slovakien. Han visste inte var, där det gick till på så sätt att om man kontaktade rätta vederbörande och betalade en tillräcklig summa pengar, troligen svindlande stor, så fick man en nyckel och en lapp med adressen på och en tidpunkt. Precis på klockslaget ett bestämt datum, då man, om man tog sig in i huset precis då, konfronterades med sitt livs värsta rädslor. Dark tourism kan vi prata om. Ja, så de här grejerna börjar den här huvudpersonen och romanen. Han börjar fundera allt mer på det här. Mm. Och till slut så inser han att han har, liksom, han har tappat bort allt. Och bestämmer sig för att söka upp den här platsen och se vad det egentligen är. Finns det på något sätt ett svar på hans livsproblem där? Ja, vad det nu är. Det är intressant såklart. Det kan vi koppla till den här McAmey Manor som finns också i San Diego. Vad är det som får folk att vilja uppleva detta? Mm. Här är nog, här är som här är extremer på något sätt. Så här vill väl han bara, om han kan tweaka lite synen på sitt liv på minsta lilla sätt, så vill han väl göra det, får man känslan av. Mm. Han är ju helt körd i botten liksom. Mm. Så då kan man tänka sig åka till Slovakien och möta sina värsta rädslor. Mm. Och det är alltså ganska oklart vad det som kommer hända i huset. Men när han kommer dit så träffar han till slut rätt person inne på en ganska grisig gayklubb. Som säger att, och det här är också namnet på ett av de avslutande kapitlen, att det är platsen där hopp blir till skit. Mm. Det är kraftfullt. Ja. Låter inte så trevligt. Nej. Och sen är det någonting med Slovaken också som man kan prata om. Varför har man valt Slovaken i hostel och varför har man även gjort det här genom natten? Mm. Det är så här lagom mörkt Östeuropa. Mm. Det är liksom inte Transylvanien, men... Och det är inte Disney-Prag. Nej, precis. Den, någonstans däremellan. Ja, lite östblock. Men sen lite... Alltså, ganska vackert land med ganska mycket gammal kultur och sådär. Mm. Men ändå med det här sovjetobehaget i botten. Mm. Slovakien, vad vet vi om Slovakien? Det enda jag vet om Slovakien, det är det som jag vet om hostel och genom natten. Mm. That's it. Det är min input på det landet. De har ett hockeylag som spelar hockey ibland. Ja, okej. Okay. Tjeckoslovakien var väl typ bäst ihop med Ryssland och Sverige ett tag på 80-talet. Ja, eller? Det kan man stämma. Mm. Och om vi så här kopplar det här till turisttemat nu då, så det är ju fråga om någon den mörkaste sortens turism man kan tänka sig. Ja. Som den här Maja ges ut på. Mm. Jag vet, när den här romanen kom, då var det flera recensenter som liksom tryckte på att det här är en rent fysiskt utmanande läsupplevelse. Den här är så pass mörk och obehaglig så det är inte säkert att alla klarar av det. Ja, men det var nog den sortens saker som lockade mig också. Eller så här. Ja. Jag kände mig ganska hemma i den här berättelsen på något sätt. Eller, det är klart att den är mörk och obehaglig. Men den är så pass uppfriskande i sin hopplöshet att jag uppfattar den inte som olidlig. Nej. Utan jag vill läsa vidare och framförallt veta om det här hemliga huset. Ja, men det finns vad det går ut på? Ja, men dels det, och där finns ett liksom distinkt mörker. Och sen, men sen finns det de här som du pratar om, det vardagliga liksom, synen på relation. Alltså ett jag-perspektiv på en relation. Och, alltså det är ju super... Bra skildrat bara det. Mm. Så det är lite olika spår här. Ja, det kan man ju följa innan man kommer fram till resans slut. Och vi säger väl inte mycket mer om det. Alltså det här, om man är intresserad av
skräckfiktion i allmänhet och skandinavisk romankonst då i synnerhet, om man känner att ja, men jag skulle läsa mer svenskt, norskt, danskt, den här genren, då är ju Stig Säterbacken det bästa tipset vi kan klämma fram här. Mm. Var det han du tipsade om på Instagram för ganska länge sedan? Ja. Som stod framför en griffeltavla. Ja, just det. Var Säterbacken, just det. Mm. Och den här genom natten då, gastkramande på det där socialrealistiska sättet som vi gillar. Men och så ändå tillgänglig, inte så där speciellt lång. Och, nej. Alltså, den, det är bara att köra. Vertigo förlag, bra gjort ännu en gång. Då finns ju ett gemensamt tema här med att gå in i ett hus och möta sina värsta rädslor i den här playtest som du tog upp för en stund sedan. Mm. Då är det avsnitt 2 i säsong 3 av den här Black Mirror. Och det är en tv-serie som består av novellfilmer. Mm. Så fristående, ja. Knappt en timme långa. Och ja, jag såg första säsongen framförallt i sin helhet. Superbra. Ja. Inga konstigheter alls. Och det känns som att det gemensamma är väl, det är någon slags framtidsskildringar. Fast så pass nära i framtiden. Ja, men det är lite, ja, att det nästan inte är science fiction. Men det är precis, det. Ja, ja. Ja, precis. Jag tror det hoppar lite. Men jag tror att gemensamt är att det är framtiden. Vissa är nog längre fram och vissa är mer nu. Så det är inte, ja, det är inte science fiction-känslan man får framförallt. En amerikansk turist som gör den här, ja, det här backpacker-äventyret. Börjar i Asien någonstans och sen jobbar sig genom Europa. Han har slut i London, träffar en tjej som han blir kär i, får slut på pengar och bestämmer sig för att söka ett extra knäck för att kunna komma hem till USA igen. Mm. Hur går det med det? Det går sådär. Han blir någon slags försöksperson för en spelutvecklare som ger ganska mycket pengar. Och då sysslar den här spelutvecklaren med augmented reality som ju finns, kan man väl säga. I motsats till virtual reality så är det alltså någon slags, alltså, projiceringar på verkligheten, kan man säga. Mm. Jag tror Pokémon Go är liksom en variant av det. Ja, man har liksom lagt in objekt i verklig omvärlden. Virtuell verklighet är ju liksom skapad verklighet. Ni fattar? Mm. Så de så här, pluggar in något chip i nacken bara och så där, så ska de få spela deras spel, kan man säga. Mm. Jag vill inte säga hur det går. Nej, men det här företaget då, spelföretaget som ligger någonstans i Londons utkant, de har varit väldigt framgångsrika med en skräckspelserie som heter Harlech Shadow. Mm. Och det är en spelserie som är, ja, liknar Resident Evil eller Silent Hill eller vad det kan vara. Och den här speldemon han ska vara med i och testa, den utspelar sig i The Harlech Shadow Mansion. Alltså huset som har stått modell för huset i de här skräckspelen. Och liksom i Stig Säterbackens genom natten så får han alltså här möta sina egna värsta rädslor eftersom spelet läser av hans psykologiska historia och kan ta fram det som är absolut värst för honom. Mm. Och han är en sån här lite macho typ, så han tar sig an det här som en lek och så här sitter och lite uttråkad i det här huset och sådär. Mm. Alltså han, jag tänker, jag hade tackat nej, jag hade aldrig gjort det här liksom, för nej, att det är bara shit. Mm. Men han liksom tar det head on på något sätt. Mm. Men det blir en fasansfull upplevelse naturligtvis för honom. Och här, ja, jag tänker att vi har dubbelt turisttema här. Det är så att han är turist och reser och utsattheten och hamnar här för att han behöver pengar och sådär. Mm. Alltså det handlar om en turist. Mm. Men sen också att någon, på något sätt framtidens turism kanske blir så att liksom man vill uppleva det är ett signifikant andra eller det exotiska eller vad som helst, så kan du göra det virtuellt framöver. Mm. Just det. Och nu är han i Europa, men någonting som, ja, jag vet inte om det är jätteviktigt här, men vi kan ändå lyfta det eftersom vi har pratat om främmande kultur och den andra och sådär. Det är att personen som administrerar det här speltestet, det är en svart kvinna. Och han får även möta chefen bakom det här spelföretaget som är en japansk man. Så de här främmande kulturerna eller personer som inte ser ut som huvudpersonen, det finns också här.
Fast på ett annat sätt. Jo, men och även att det är för hon, tjejen snackar ju japanska med den japanska spelutvecklaren mannen då, eller så här, så det blir också det barriären emellan dem på något sätt att de, han inte alltid förstår vad de säger och sånt där. Mm. Och som mycket andra Black Mirror-episoder så är det här ja, någorlunda igenkännbara grejer. Det är bara ovanligt bra gjort. Mm. Det är Dan Trachtenberg kan vi säga då, som gjorde 10 Cloverfield Lane. Mm. Så det är inte vem som helst som har gjort den här heller. Han går från klarhet till klarhet. Och jag kan bara upprepa att jag är nyfiken och se vad han hittar på härnäst. Mm. Hoppas han hör någonting mer med 10 Cloverfield Lane. 11 Cloverfield Lane. Grannhuset. Ja. Det här Black Mirror ska man, det är bara köra. Mm. Väldigt kravlöst i och med att det är fristående så man kan bara plocka lite som man vill. Mm. Något som man blir sugen av. Första avsnittet, första säsongen är väldigt, väldigt bra. Mm. Och sen tänkte jag bara Westworld. Mm. Nämna det, liksom den här hypade serien om någon slags en påhittad verklighet. Mm. För jag tycker också det finns lite gemensamt där med de här tropiska filmerna. Eller man reser till det här andra stället för att leva ut och släppa sina vardagliga regler och lagar egentligen. Och vad som händer med människan, typ i Westworld här då, där man får, om man har väldigt mycket pengar, ta sig in i en Villa Västern-värld där alla personer är fruktansvärt människolika robotar. Mm. Det enda folk gör liksom, det är att de har ihjäl folk, de kan ju mörda dem här hur som helst och ligga med dem hur de vill. Det är liksom det som är turism. Det är samma motiv för att resa här på något sätt, och så in absurdum på något sätt, när inte ens de andra exotiska människorna är människor på något sätt. Du kan göra precis vad du vill. Mm. Och sen, då tänkte man att man skulle kunna åka dit och uppleva någon slags naturupplevelse och fiska och lära dig att rida liksom i Villa Västern. Men det är typ ingen som gör, utan det blir bara primitiva impulser som styr. Mm. Det ställer ju väldigt intressanta frågor om den mänskliga naturen. Mm. Alltså så här, vad är det egentligen vi vill göra? Om man tar bort alla moraliska spärrar och alla sanktionerande normer och så vidare. Vad är det då? Vad är det man vill underhålla som människa? Mm. Ja, nej, men det finns vissa drifter som man vill ha utlopp för. Mm. Och det är väl de som får fritt spela dem då eventuellt. Ja, alltså, om man vill gå på det här mer pessimistiska spåret. Ja, men det är mycket det i Westworld. Det blir som en filosofisk fråga där. Att det är bara här inne kan man vara sig själv. Det är här inne man är människa. Mm, nej, just det. I den här onaturliga miljön. Sen är det där bibelcitatet som jag kommer dragandes med ibland. Som jag fick mycket huvudbry av för länge sedan. Den naturliga människan är fiende till Gud. Mm. Tyckte jag var så här. Är det från Bibeln? Eller Mormons bok. Ja, det är en stor skillnad. Ja, men när vi pratar så här så förstår man på ett annat sätt ju. Ja. Nu så kan man ju naturligtvis ifrågasätta var så här moraliska värderingar kommer ifrån. Och etik och moral och samhälle och allt möjligt. Ja. Men man förstår lite det här. Låter du liksom dina minsta impulser styra allting? Mm. Varenda liten vilja du har eller önskemål i stunden. Mm. Så går det inte så bra för det. Eller? Nej, det går inte så bra för människor omkring dig framförallt. Nej, men man kan ju faktiskt se om man kallar det för Gud eller om man kallar det för samhället eller om man kallar det för mänskliga gemenskaper, om man säger. Men alltså någonting som lite grann håller en på mattan och dämpar en. Det verkar som att vi människor behöver det. Mm. Och om man reser väldigt långt bort och bestämmer sig för att vara egoistisk i några månader, ja, då kan man lyfta bort ganska mycket av de där grejerna. Mm. Ja, då hittar man ju någonting hos sig själv som man kanske inte gillar i långa loppet. Nej, precis. Men vi slutar väl den här episoden hemma i Europa då. Mm, men jag tycker med någon sorts utifrån perspektiv på oss själva eventuellt. Och kopplar vi in de här, eller tar vi med de här turistmålen som vi tar i början, så har vi varit över nästan hela världen. Ja. Mm. Och du som gillar att resa, förhoppningsvis har du fått lite nya saker att tänka på i och med det här avsnittet. De här berättelserna har kanske illustrerat skikt i turismens beteende som man inte självklart kommer att tänka på i vardagslivet. Det är kanske därför de är bra, inte bara som skräckupplevelser utan som någon sorts vardagsfilosofisk diskussionsmaterial här. Även en ganska enkel och sjaskig film som Turistas. Ja, men den ställer frågor som angår oss. Och som angår liksom vår vardagsekonomi när vi väljer resmål och planerar sommaren och så.
Men vi börjar bli trötta i skallen och det är dags att ta semester från de här samtalen i ungefär 2 veckor. Mm. Vad bjuder vi på i slutet av januari? Då blir det en musikspecial igen. Ett av de här avsnitten som vi kallar för soundtracks. Och näst på tur är ju då 90-talet. Så om du är lite snabb där så finns det tillfälle här att önska favoriter. Mm. Ungefär en vecka framåt eller någonting kanske. Mm. På vår Facebook-vägg eller på Instagram eller på vår mail. Det får vara ett bra tips om du ska slå ut listan vi har på gång där. Ja, ja. Och monetära mutor, de alltså meriterar. Man kan få köpa sig en låt, det kan man få göra. Det är en jäkligt skakig affärsidé, men ja, vi är kanske framförallt ute efter tips här. Är det någonting vi har glömt? Skitsamma, det där löser vi själva annars. Ja, men det är exakt, det är idiotiskt. Ja. Vi tackar så mycket för att du har varit med oss idag och vi vill önska dig en bois tardège. Perder, encontrar.